Hej! I denna videon så tänkte jag visa och gå igenom hur man kan ladda hem ett repository, i det här fallet Stable Diffusion, och hur man går igenom varje steg för att kunna köra programmet i det repositoriet som man har valt, och också i förlängningen hur man kan bidra till utvecklingen av det projektet eller repositoriet. Så let's get started. Så det repositoriet som jag vill arbeta med, det heter Automatic 1111 Stable Diffusion Web UI, och det är en AI-bildgenereringsprogram som använder sig av webbläsaren för som interface för att kunna generera AI-bilder. Och om jag vill installera det här repositoriet så får jag ju börja med att kolla readme-filerna. Och då står det här att installation och hur man kör det. Och då säger de att man ska börja installera det här som heter Web UI Zip, som man hittar i version 1.0 pre-release. Så om vi går in på den sidan så ser vi att här har vi version 1.0, och här finns då den här Zip-filen som innehåller Stable Diffusion. Som jag kör den så har jag den här. Och nu vill jag packa upp denna till mitt skrivbord. Så jag väljer att skapa en ny mapp på mitt skrivbord som jag döper till Stable Diffusion. Så. Sen packar jag upp de här filerna till denna mappen. Så. Sen fortsätter jag följa stegen i den här guiden som säger att vi ska köra det som heter update.bat. Och en bat-fil är ju så här förskrivna kommandon. Jag tror till och med att man kan se dem bara genom att köra. Bara öppna den med. Se om jag kunde öppna den med anteckningar. Öppnar anteckningar. Och sen så klistrar vi in den här button här. Där ser vi, här har vi koden då. Och vad det gör den? Den hämtar egentligen ett git-kommando. Okej. Okay. Whatever. Vi kör den här updaten. Som guiden säger. Och då är den osäker, men vi kör run anyway. Och då kan vi se att den skapar laddar hem en massa Python-filer som behövs. Så press any key. Och efter vi har gjort detta så ska vi köra run.bat. Men det kommer nog inte fungera. Och då ser vi att vi får ett error här, för vi har inte den Python-versionen som behövs för att kunna köra den här bat-filen. Så då tar vi det nästa steg, vilket är att installera den här versionen av Python. Och då är det version 3.10. Och viktigt att notera också är att vi måste lägga till path här för att kunna ladda hem. Sen måste vi också ha Git installerat på vår dator, men det är ju det hela den här serien har handlat om hittills, så det vet vi att vi har installerat. Så vi går ner hit och tar 64-bitars Windows Installer. Och då är det den här path som är viktig. Och path är så att program vet vad de ska leta efter Python. Det är en miljövariabel som finns i Windows. Men vi fortsätter här nu. Install now. Då ska vi se om Python kan installeras.
Så Python är ett väldigt vanligt språk för att göra snabba skript som gör specifika grejer. Väldigt populärt programmeringsspråk. Så, då är Python installerat. Och om vi då går tillbaka till guiden, så nu så kör vi i steg 3. Så. Och då ser vi environment inte recognizable. Creating. Men nu hittar den Python här. Och nu gör den. Jag ser den här version 10. Och nu så, det som den här batchfilen gör, det är att den laddar hem en massa bibliotek och executables som den behöver för att kunna köra olika kommandon. Den laddar det här updaten och den här runnen, den laddar också hem senaste versionen av Stable Diffusion då. Och det är många paket som den kommer ladda hem och installera här, så jag pausar den här videon just nu, så får jag fortsätta snart. Okej, så nu så har alla filerna laddats hem, verkar det som. Alla Python-filer som behövs. Och har laddat hem också en del repositories här. Ser jag. Om vi då tittar nu i Stable Diffusion, så i WebUI så har det laddats hem egentligen det här WebUI. De filerna påminner eller är samma som ifrån repositoriet här. Så om vi tittar på egentligen där. Configs, embeddings, extensions, allt detta här, alltså när man klonar ett repository, de har också laddats hem, de här filerna, för de behövs ju för att kunna köra projektet. Sen så har också Stable Diffusion-klienten eller tjänsten startat. Så nu kan vi komma åt den genom den här URL-adressen. Så om jag kopierar denna och klistrar in den här, då får vi alltså tillgång till programmet som det här Stable Diffusion-klienten. Så vi kan använda det här interfacet för att tala med AI och generera bilder. Vi kan ju testa någonting här. Vi kan testa A cute bunny eating a pizza. Ultra realistic. 4K unreal. Tar vi den här och vi kan ju testa. Se vad vi får. Då får vi en kanin här som äter en pizza. Yes. Så här kan vi se hur vi genom att använda oss av GitHub kan gå igenom ett repository, läsa på hur vi installerar och får den här tjänsten då, som är en gratis AI-modell för att generera bilder på en dator som vi får den gratis och kan använda oss av den. Låt oss nu säga att vi vill contributa till det här. Då först det vi måste göra, det är att vi måste analysera alla de här filerna som finns i det här projektet. Vi behöver titta på i de olika mapparna. Vi behöver försöka förstå vilka skript är det som finns. Vad gör de här skripten? I det här fallet, jag vet inte vad de här gör just nu. Vi kan titta på HTML. Som sagt, JavaScripten kan vi titta på också. Se om det är några ImageViewer till exempel. Så ImageViewern i det här fallet på det här JavaScriptet kan innebära till exempel det här fönstret som jag är ovanpå just nu som visar en bild. Men som sagt var, jag är inte insatt i detta biblioteket ännu, så jag kan inte riktigt uttrycka mig om det. Och om jag vill
bli en aktiv del av det här projektet och kanske hjälpa till att utveckla någonting, då behöver jag titta på de här filerna och försöka förstå dem. Och ett bra sätt att göra det på, det kan vara att öppna Visual Studio Code till exempel. Jag hade nog skapat en GitHub-klon. Jag vill nog inte jobba med detta projektet här, utan jag gör så här att jag säger en ny mappär som jag kan döpa till Stable Diffusion Repo till exempel. Och sedan öppnar jag kommandotolken ifrån detta directoryt. Sen tror jag att jag klonar repositoryt här. Så. Och så gör jag ett git-clone-kommando. Så det är nog det här projektet jag vill titta på och öppna, så jag är liksom fortfarande kan använda den här tjänsten. Så nu så kan vi se här att nu har jag själva repot här och själva verktyget här så att säga. Nu om jag öppnar Visual Studio Code så kan jag ta och öppna mappen och gå till Stable Diffusion och själva repot. Tror jag behöver gå in i en mapp till. Jag ska kolla. Hit och så öppnar jag detta. Trust i detta fallet. Och här inne så kan jag börja titta på HTML-koden, försöka förstå de olika filerna och hur det här projektet är uppbyggt. Och därefter, när jag börjar få en känsla för vad olika saker gör. Och det man skulle kunna börja med, man skulle kunna gå in här på HTML-filen, ta något litet som till exempel någon HTML-fil, till exempel ta footern till exempel, göra en liten ändring och sen köra projektet. Och då får man nu i det här fallet köra det ifrån repot och ta, här inne har vi någonting som heter, jag tror det är den här WebUI, och försöka köra denna och se om den ändringen man gjorde, vad den påverkar för någonting. Och liksom börja försöka förstå de här filerna. Och ibland så kan det hjälpa att gå ut på vissa forum. Som i det här fallet då så har Stable Diffusion en Discord-kanal. Och här i den Discord-kanalen så kan jag ju börja med tech support och ställa frågor och se hur jag kan contributa till detta. Och sen är det väl en bra idé då att titta just på vilka issues som finns och se om det finns något issue här som jag skulle kunna ta del av eller försöka uppdatera. Och här skulle man kanske kunna använda AI också för att till exempel markera alla de här issuesen. Bara ett test här, ställa en fråga till exempel ChatGPT. I would like to be a part of this GitHub repo and try to solve some of their issues. What issue would be a good start given this list? Så kan vi se här om den hittar någonting som This seems to be a straightforward issue related to local system problems. It might involve helping, asking for help with local system. Please rewrite the wiki. Okej. Så att man kan ofta hjälpa till, även om man inte är insatt i koden liksom, så kan man ofta hjälpa till med att till exempel uppdatera wikin, vilket är att skriva om ett textdokument. Och på det här sättet så kan man börja med små steg och bli en, för att senare bli en mer aktiv del och kunna faktiskt påverka, i det här fallet då den här AI. Jag
kan inte visa det i denna videon. Jag måste nu göra det här vid sidan lite grann. Sätta mig in lite. Och sen kan jag göra en video. Men detta var allting för att ladda hem ett repo och faktiskt få det att fungera och kunna köra det. Och processen för att kunna köra till exempel det som jag visade i förra videon med Piskel eller A-Sprite är liknande men inte helt och hållet samma. Eftersom alla programmeringsprojekt byggs med olika verktyg så har alla sina unika sätt att jobba, men mycket av processen här är liknande. Och det är läs dokumentationen noggrant och försök inte ta några genvägar utan verkligen analysera och göra research och titta och testa. Men detta var hur man kommer igång med ett repo och nästa video så ska jag se om jag kan visa hur vi gör en branch eller fork och hur vi kan försöka fixa ett issue och se om vi kan göra om de som en git pull. Nu var det nog fel namn, men ursäkta, nu blarar jag. Men okej, tack så mycket för den här videon. Hej!